Här ska vi se. Kom till pappsen. Ja! Oj, här var det tunga grejer. Rudan är ju många specimenmeters absoluta favoritfisk. Och det är inte för att den är världens kämpe. Men den är ju vacker och den är mystisk. Och den är framförallt väldigt svårlurad ibland. Oftast är det mycket bubblor på platsen. Man vet att de är där. Men ingenting som nappar. Det kan vara otroligt frustrerande. Men ibland händer det. Då börjar de att käka. Och den här gången så hände det för mig. Jag träffade mitt i prick. För mig att se när jag har ett vansinnigt härligt fiske på ruda. God morgon på er. Nu är det gryningsfiske efter ruda som gäller. Ja, jag ska göra vad jag kan med de små djuren som inte alltid är så samarbetsvilliga. Men sommarens första försök, häng med. Och upppackning i det halvmörka. Det är gryning men det syns knappt. Men det blir nog bra. Sådär ja. Upppackning klar. Nu är man laddad. Sugen. Får vänta lite på gryningsljuset där så jag ser lite bättre bara. Men snart så går det igång. Så var det dags då. Jag har valt en plats en spölängd ut och lodat upp djupet så att kroken och majskornen kommer att toucha botten precis. Och nu är det dags att ge rudorna något att tugga på. Jag gör en ganska försiktig grundmäskning med 3 plommonstora bollar grundmäsk och ett 20-tal majskorn. För mig är rudafisket precisionsfiske. Så jag använder en mäskkopp för att kunna placera bollarna exakt där jag vill ha dem. Med jämna mellanrum checkar jag avståndet med kopptoppen så att jag fiskar exakt på mäskplatsen. Jag har satt på en liten lysstav för att kunna se flötet bättre i det svaga gryningsljuset. Då jag vill maximera möjligheten till blixtsnabba mottugg vid napp så håller jag konstant handen på spöet. Det sätt jag oftast metar på med superkänsligt flöte och majskornen precis touchande botten. Det gör att flötet registrerar i princip allt som händer nere vid betet. Och jag krokar direkt när jag ser en rörelse i flötet som jag misstänker är ett riktigt napp. Det är visserligen en rätt ansträngande metod, men i mitt tycke klart värt besväret då jag ser fler och framförallt krokar fler pilliga rudenapp än man gör med till exempel lyftmetoden. Nu bubblar det på platsen, må jag säga. Jag tyckte jag såg en liten rörelse i flötet. Och strax efter kom det lite bubblor. Men det är ruda vi fiskar. Så att det kan ju bubbla en stund. Det bubblar rejält lite innanför mäskplatsen och jag kan inte hålla mig ifrån och dra dit mitt tacker.
Jag brukar sällan göra det då det inte brukar löna sig. Men ibland så kan det faktiskt funka. Provar vi lite currymajs. Med jämna mellanrum så underhållsmäskar jag försiktigt med en liten boll i sällskap med 10-tal majskorn, inklusive några currykorn. Det började bubbla direkt jag släppte ner mäskbollen. Hej. Rudor. Ja, det börjar kännas som ett helt vanligt rudapass. Alltså enstaka fiskar som kommer in på platsen, men inget napp. Men jag håller i mäskningen och hoppas på att envisheten ska ge utdelning till slut. Fisk krokad. Fisk krokad. Men där ser den ut att sitta fel. Den sitter i bröstfenan. Fantastisk fisk, men felkrokad. Visserligen skönt att få se en ruda äntligen. Men ska det vara så omöjligt att få någon att glufsa i sig mina mumsiga majskorn? Man kan bli galen. Det är så mycket sutabubbel. Men de fick ju gärna stoppa in majskornen i munnen också. Det är klart mer action på platsen nu med en hel del bubbel. Bland annat flera samtidiga bubbelstråk. Vilket visar att det är flera fiskar inne och käkar samtidigt. Det är ju positivt. Men fortfarande inga fiskar som visar något som helst intresse för krokbete tyvärr. Som helt vanligt rudameter liksom. Man kan bli galen. Man kan bli galen. Nu då. Nu. Oj. Lugn och fin.
Ja! Dessa fiskar. Dessa fiskar. De gör en galen. En av de lite mindre skönheterna. Det 36, 37 någonting. 1094. Mjölke. Inte sjöns största, men ändå vacker. Och skönt efter allt bubbel. Nej, vad är det här för ruda? De ska inte dra ut i näckrosorna. Det finns 4 näckrosblad här. Och just den där rudan kom på att det var ett bra ställe. Det tyckte inte jag. Ibland ska man ha tur också. Ja! Nu har vi en riktig ruda. En redig. En riktig fining. Här. Nu. Här också. Mjölke. Här är lek på gång. Sent. 1769. 43. Fantastiskt. Ja. Härligt. Ja. Så det bubblar överallt. Det här är ju galet. Här har vi fisk igen. Men inte in i näckrosorna. Hur kan ni hitta de där delikata näckrosorna? Släppa lös lina. Funkar det? Kanske. Japp. En del fighter blir mer dramatiska än nödvändigt, kan man ju säga. Yes!
Ja. 2054. 2054. Nej, 20. Ligg still, vännen. 2055 till och med. Inte varje dag man får en 2 kilos ruda. 2055. Hör på att trassla bort den i krosorna. Yes! Vackra fiskar. Nu ska han få komma tillbaka. Åh, vad skönt. Oj, här skulle man ju mäska. Vad är det tänkt? Men det fick jag inte. Det här är ju inte riktigt klokt. Jag skulle ju mäska, ja. Ja, vi väger väl på. Det blev den lite mindre. 12,38. Högryggad, kopparfärgad skönhet. Ja, kan det vara Tonys specialmajs som gör det? Eller har jag en jäkla röta? Kul är det i alla fall. Nej, helvete. Man ska inte svära när man får napp, men nu jäklar. Det här är ju löjligt. Har ni varit med om det någon gång när det gäller rudameter? Man inte hinner mäska mellan nappen. Galet. Igen. Det här är inte sant. Det här är inte sant. Det här är inte sant. Vad är det som händer? Vad är det som händer? 18-17. Ja, vad ska man säga? Härliga fiskar. Och tack för att ni gör det här mot mig idag.
det här är inte sant. Vi vågar oss på en mäskning nu då. Hej! Piss. Ursäkta. Jag tappade en ruda. Det händer inte ofta ska jag säga. Men nu händer det. Kanske var lite sen i mothugget. Ja, nu var den till. Men jag ska försöka hindra den från att gå in i näcklosorna. Ja. Den kom lite oväntat. Inte en bubbla. 1476. Vackert. Ja, galenskaperna fortsätter. Bubblandet har svalnat av betydligt. Nu kommer några enstaka bubbelstråk. Det är kanske en kvarts mellanrum eller någonting. Och en helt annan aktivitet. Bubbel på gång. Det har varit segt ett tag nu men ja. Det är ju lite mer som vanligt rudafiske. De slänger sig liksom inte över grejerna. Typ. Det där var förmodligen bara en påsimning men man är ju på spänn. Får se om den återkommer. Ja, det tog kamerabatteriet slut precis. När jag skulle få håva in en firre. Oj. Här ska vi se. Kom till pappsen. Ja! Oj, här var det tunga grejer. Härligt. $2109 till och med. Ja, vilken belöning. 2109 gram. Fantastisk fisk. Otroligt. Det har inte hänt något på ett tag men nu har det faktiskt börjat bubbla lite. Inte någon större bubbelansamling utan det kommer ett stråk och så dröjer en kvart och så kommer ett stråk. Men inga galna ruder längre utan inget som har nappat hittills. Jo, nu får vi se. Här är det grejer som händer så. Nej! Wow.
bubbel igen. Men inte mycket rörelse på flötet. Något. En påsimning. Det är så känsliga grejer så att det rör sig om de bara viftar till lite på linan så rör sig flötet. Men ingen vill ha en sen frukost. Strunt i det då, fulingar. Nej, sötnosar menar jag. Dags att summera. Ja, vilket fantastiskt fiske. 7 ruder upp och en tappad, en felkrokad och ett antal napp utöver det. Fel. Jag fick 8. Lite oväntat. Jag skulle plocka ihop. Men kom några bubblor. Vad gör man då? Ja, det galna fisket var inte slut än. Ligger den till? Hyfsat fyra här. Galet. Så, 1515. Det här är galet. Bland annat fick jag ju 5 ruder på 50 minuter. Helt galet. De 2 största är ju över 2 kilo också. Så att, ja, det här kommer man väl inte att greja fler gånger. Men så är det. Förhållandena var ju perfekta. Och någon gång ska man träffa rätt. Och inga hemliga beten heller. Mäsk. Rudamäsk. Marcel van den Einde Carassius tror jag heter. Vanlig burkmajs. Och Tony special. Currymajs. Curry och rapsolja eller majsolja. Får det stå och dra över natten. Funkar fint idag i alla fall. Tacklet jag kört idag kan man väl kalla för ett finess-tackel. Ett känsligt flöte som tar en vikt på 0,8 gram. En huvudlina som är 0,10 Berkeley Fireline. Flätlina. Och blyhagel, en liten klump med 4-5 blyhagel. Ett napphagel längst ner. Och så har jag en tafs som kanske är 13-14 centimeter. Och en krok som är 14 kan man säga, en wide gape. Och jag brukar köra 2 majskorn. Det funkar om man sätter dem väldigt, väldigt försiktigt. Det här tacklet fungerar i princip bara när det är totalt vindstilla. Det känsliga grejerna gör att så fort det blir en lite vind så drar det in i botten, gräs och liknande och fastnar. Men idag var det ju extremt bra förhållanden. En varm natt, varmt i vattnet och totalt vindstilla. Så det var väl en av förklaringarna till att det gick så pass bra. Om det är lite mer vind så är man ju tvungen att gå över till en annan tackling. Och då är det oftast lyftmetoden som funkar bäst med lite grövre flöten. Om ni vill se lite mer tackeltips så får ni ta och kolla på en av mina andra Ruda-filmer. Där. Annars får jag tacka för mig efter en fantastisk fisketur. Och hoppas ni får någonting åtminstone i närheten någon gång. Och ha en fortsatt skön sensommar och skitfiske på er.